Aha, vill du, det känns som att det har blivit en tradition att du kör introbiten. Ja jag vet. Är det inte det bra eller? Jo men det känns som att jag, jag halvt varje gång. Ungefär. Ja, men de två, de Det var ju bara första gången som var lite svajig. Ja men jag har ju PTSD fortfarande från det där. Det känns fortfarande jobbigt att, att sätta igång. <laughs> Okej. Okay, ja, okay, ja. Ja. ja men jag kör då. Ja, kör kö nu. Allihopa och välkomna till Tappat Kontrollen med mig Daniel. Och Micke. Och eh, idag <laughs> är det en podcast om spel och teknik och, och allt däremellan. Allt däremellan, precis. Ja. Det brukar jag säga. Ja det, ja, det brukar du säga. Men vi vet ju som sagt, vi vet ju aldrig när Är det här första avsnittet folk lyssnar på eller fjärde. Exakt. Vilket det, här, det är. Ja, jag tänkte ju säga det. Det här är ju det, är det fjärde avsnittet i ordningen. Ja. Har du någonsin gjort en podcast så här länge? Jag har aldrig gjort en podcast. Nej, okej. Okay. Så att, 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 att vi har kommit till avsnitt fyra är ju en Ja, vad ska man säga? Ja, exakt. Än ja. ja, vad vi brukar på. Det, det är ett berg vi har klättrat. <laughs> ja, men verkligen. <laughs> Och jag vi är ju, ändå inte på toppen. Jag är faktiskt... Jag är ju en podcastveteran. du vet. Jag har ju spelat in en podcast innan. Har du varit eh, otrogen? Nej, men det här var länge sedan. Ah, ja. Alltså, det, det var... Det var så länge sedan att det vi pratade om i det enda avsnittet vi gjorde så pratade vi om presidentvalet när Macron skulle bli president i Frankrike. Det var ungefär den eran. Mm, ja. Så det, det är länge sen. Ja, eh, ja, han som. var inte ens president då om man säger så. Får man säga att man har pratat när man har gjort ett avsnitt? Eh, nej, det får man inte. Det här är min första riktiga podcast. <laughs> ja. Coolt. Ja, eller hur. Eh, välkomna alla som lyssnar. Kul att ni är här. Då kör vi. Det gör vi du Daniel, vad har du pysslat med? Vad har jag pysslat med? Ja, men jag funderar på det där. Vad har jag gjort egentligen? Livets stora fråga. Ja, precis. Då kommer ju fram till att livet är ju inte alltid så spännande. Men det jag har gjort, och det här är lite follow-up. Du vet, när man poddar och sånt där, då man lovar saker innan. Då ska man ju fortsätta också. Och jag har fortsatt att spela Elder Scrolls Online. Som vi snackade om i ett tidigare avsnitt, mm, mm, förra mm. tror jag. Ja. De kommer ju snart med en ny, ny expansion, Gold Road, med, med ny content och sånt där. Men då, jag beklagade vid förra gången och sa att ja, men, jag börjar ju alltid om. Så jag kommer ju aldrig någonstans, Så jag gör bara om samma sak om och om igen. Mm. Så nu, vet du vad jag gjorde? Nej. Jag fortsatte på samma gubbe som jag körde förra gången jag spelade. Wow. Och vet du vad det har lett till? Nej. Att nu gör jag grejer i Elder Scrolls Online. Som jag aldrig har gjort förut. Och det är helt otroligt. Years in the making, det här har aldrig hänt förr. <laughs> Breaking news. <laughs> Om ni lyssnar på och bara känner med mig då vet, ni att, då vet ni att jag har ett stort problem med detta. Och jag har en väldigt ambivalent relation till det här spelet. Ja. Men nu är det väldigt kul att spela tycker jag. Okay. För att nu, nu är det nya upplevelser istället för att jag, det är som en feberdröm annars. Det här har jag gjort innan liksom. ja. Men nu, nu gör jag annat. Kul! Jag kan, också, jag kan vara lite sådär ibland, eh, inte så mycket när det gäller spel, men filmer och tv-serier, ja. så det är det väldigt ofta jag så här, går tillbaka och ser om någonting. Just det, men det is känns tryggt. Ja, exakt. Man, det är ju konstigt egentligen. För att när du har sett den så vet du liksom, Du vet vad som händer, du blir inte överraskad av någonting. Du blir kanske inte rädd om det är någonting läskigt. Nej, precis. Och framförallt när man har suttit igenom åtta säsonger av en tv-serie så väljer man att börja från början. Ja, det är... Istället för att då ge sig på någonting helt nytt. Det är nästan som ett skadebeteende på ett sätt. Men också, det är också lite fint. Ja, men tryggt mm. tänker jag. Och att man... Det var, det var så bra så att man, man är villig att sitta igenom det en gång till. Precis. Nackdelen det, där, när det är just det här ett MMORPG. Du, köper ju, du har ju ett grundspel och så köper du nya expansioner som läggs uppe på. Så, att säga. så du får ju mm. ny content som du kommer åt. Men när du spelar om hela tiden. Det jag har gjort är ju just det att jag är fast i grundspelet hela tiden. Mm. Så jag har ju betalat för varje expansion varje gång de kommer ut. Men jag har ju aldrig varit i någon av de områdena. Så att jag har ju investerat. Ja alltså flera tusen kronor säkert. På de här expansionerna som jag aldrig har spelat. Och det är det som är så dumt. En tv-serie då, är så, ja, men ett Netflix-konto eller vad som helst. Då är jag ändå möjlighet att se om för samma månadskostnader. För mm. här är det, bara, man, det är väl så de tjänar pengar inte jag. Ja, kanske. Men men, så eh, man skulle kunna säga att du har haft pengarna i madrassen. Ja, och jag, jag, jag brukar säga till de som faktiskt spelar spelet som man borde göra. Jag brukar säga, jag betalar för din upplevelse också. <laughs> <laughs> så det, jag investerar i andras glädje. Så sant. Ja, du. Vad, har du, ja. vad har du själv gjort? Men jag, ja, Lite samma där, livet, eh, livet tar ju plats. Men jag, hade ett, jag kom på i alla fall två saker som jag ville, som jag ville nämna. Den kanske liksom största för mig är att jag, nu, vi, jag och min familj har ju bott i vårt ganska nybyggda hus nu i, i två år. Och det är alltid sådär när man flyttar in, man har ambitioner och det ska målas och det ska fixas och donas. Och sen skjuts det på av, av olika anledningar. Och jag har ju länge då gått, jag har fått en liten hörna. Ah. Min sambo har ju tagit 80% av huset. En tilldelad eh, nörd eh, Exakt, men jag har en, liten, liksom, eh, en liten, ett litet in skulle man kunna säga. Ah. Eh, och där har jag nu eh, senaste veckan har jag bara byggt eh, nördhyllor. Oh. Eh, de så eminenta nördhyllorna som egentligen ska finnas i varje hem. Ah, jag, har nörd, jag har en hel, eh, vad heter det? Ikea-hylla med, med stora fyrkanter. Jag kommer inte ihåg vad den heter, ja, Du har ju en nördlägenhet. Ja exakt, ett nördvardagsrum. <laughs> ja. men, men man måste ha det. Liksom. Ja, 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 absolut. ja, verkligen. Eh, jag, jag tröttnade lite på den där vita väggen. Så nu åkte det upp lite hyllor och så har det dykt upp liksom, lite allt möjligt. Eh, primärt då prylar, liksom, minnen, massa kärlek. Eh, liksom så så att det känns lite mer eh, mycket i det där hörnet nu. Ja, underbart. Uh, så jag har, bara för att slänga ut ett par exempel för att folk ska förstå vad vi, vad, vad, vad vi pratar om här. så Jag har uh, ett, ett gäng uh, väldigt fina träfigurer som jag köpte i Japan. Jag var mm. där för ett gäng år sedan. Uh, så, som, som, så, så här, de har stått i ett skåp för att jag inte haft någonstans att, att ha dem. Nu har de dykt upp där. Uh, jag har en uh, Lego Captain America som jag fick i present av min son. Coolt. Som, ja, jag, fint. Som, ja, men, det är ju. Ja, oh, Man smälter lite när man, ja, eller hur? när man tänker på det. Ganska övertygad om att hans mamma var inblandad. Ja, precis. ja antagligen. Men, men ändå. Ja. Eh, så den byggde jag ihop ganska omgående. Men sen har den också stått i ett skåp. Bara liksom så här, nu står den framme. Och sen har jag faktiskt en liten sån här throwback. Jag har en, en, en figurin, eller en, liksom en, en byggmodell ifrån eh, någonting som, som jag tittade på när jag var liten som heter Robotech. Det kallas även Macross eh, i Japan. Mm. Eh, som är en anime. Anime-serie. Robotech var egentligen en, en, ett hopklipp av tre olika anime-serier eh, som sändes i USA eh, då, men originalet heter Macross. Eh, så jag har en sån, en, sån gubbe. Där det där liksom. har jag tyvärr missat helt. Jag, jag önskar att jag hade en, en bild i huvudet av hur det ser ut. Ja, sådär, men, jag, jag, kan, jag kan visa det sen. Ja. Jag, jag ty, tänkte att vi skulle försöka undvika det här med att prata om hur stor åldersskillnaden är mellan oss. Ja, För det kommer vi inte hela alltid, tiden. Ja. Men, eh, men många som, många, alla de som lyssnar vet säkert vad du pratar om. Ja, en del av dem eh, säger i alla fall. Eh, så det var det första, jättenöjd med det. Jag, jag slänger upp en bild på, på Insta så folk får eh, se själva. Sen har jag spelat F1 eh, med VR. Först Ja, oh, just det, det skulle du göra. Ja, jag har då spelat F1 2023 för att 2024 har jag inte riktigt släppts ännu. Det var coolt, det är en supercool upplevelse verkligen. Men jag tror inte att det är någonting för mig. Okay. Eh, av, av, av två anledningar. Eh, av den, den första och kanske mest primära anledningen att jag blev lätt illamående efter 45 minuter. Ja. Det var ganska jobbigt för ögonen, det var väldigt ansträngt. Liksom. Det går ju väldigt fort, liksom. så det är mycket som liksom swisha förbi och liksom sådär. Och även om man då sitter i, jag lyckades liksom ställa in det lite grann. Så att när jag tog tag i ratten, mm. så, så, så liksom hade jag ratten på samma avstånd som jag hade den i headsetet. Så Just det kändes ju verkligen som att jag satt och såg mina egna händer, fast det inte var mina egna händer. Så det var jäk, jäkligt balt. Cool, cool ja. känsla. Ja, verkligen. Men det är bara 120, hertz uppdateringsfrekvens i Quest 3. Ja. Och sen allting kändes lite suddigt hela tiden. Så jag tror att mina ögon blev lite överansträngda och sen blev jag lite sådär lite jobbigt så här, varm och, och lite lätt illamående. Jag är ganska känslig för sånt här. Jag blir även åksjuk när jag sitter i passagerarsätet i bilen. Just det, ja, men då, <laughs> eh, då så. förstår jag att det eh, Jag har prövat att spela så här Beat Saber och sånt tidigare, ja. vilket har fungerat ganska bra. Men då står du ju stilla på ett och samma ställe och bara viftar med armarna. Så det är ja, inte alls samma sak. Så av den anledningen så inte det är någonting för mig i förlängningen. Sen är det också lite pärlor på svin. Mm. För att du har så begränsat begränsad synfält när du sitter i en F1-bil. Det är inte så att du kan vrida huvudet och titta bakåt. Just det, eh. nej det är bara, det är bara stängt där Ja eller? exakt, ja. så it makes no sense egentligen att köra det i VR. Förutom upplevelsen, alltså du ser inte bättre. Eh, snarare tvärtom skulle jag hävda. Men, men balt, sjukt ballt. Man blir lite lurad. När man har kört en liten stund så glömmer man bort. Vart man är. Ja, eller hur? Man sitter där. Var man framförallt är. när man lyckas, liksom, som jag sa, justera in det så pass att händerna i, i verkligheten faktiskt matchar händerna i spelet. Då, för då är du verkligen du på något sätt. Det är den, den one-to-one grejen man vill ha. Så ja, att, som du säger. Så jag tänker på... Jag tänker på två saker. Jag är ju, som jag, vi har snackat om det innan, jag spelar mycket VR. Mm. Jag spelar med shooters i VR, då, inte så mycket simulatorer. Men Jag tänkte just på, på två saker när du sa det där. Mm. Eh, jag tänkte just det här med illamåendet. Så om man har det medfört då att man lätt mår illa, mm. eh, då, då, då blir det nog svårare. Eh, både jag och många av mina kompisar, just, jag spelar med stående spel. Eh, men bara för att inte avskräcka folk från VR så, så man kan må illa. Det är en sak som brukar gå över. Eh, och det är något man kan träna sig på att bli bättre. Man kan, man kan bli bättre på att inte bo illa, tänkte jag säga. Ja. Eh, men det blir bättre med tiden. Eh, för giron i hjärnan, tar tag för att vänja sig lite. Man brukar säga att man får sina VR-legs. Mm. Eh, så efter ett tag så får man en bra känsla för, för Just, just det där som jag berättade för dig, någon gång att ibland så kan jag till och med, när hjärnan anpassar sig tillräckligt så kan det alltså vara när jag tar av mig det, så vill jag bara glida runt. Ja, just det. Det känns konstigt att gå. Du måste röra på benen. Eh, exakt, de har, liksom, de har gjort det för mycket, kanske. Ah, okay. eh, och Sak nummer två, eh, jag läste på lite om det här. just det här med att Du blir väldigt trött i ögonen. Mm. Eh, det är någonting som jag tycker har blivit mycket bättre i Quest 3. Än. Men jag vet att, och det här är, ett, det är inte ett konstigt fenomen egentligen, för att dina ögon Tittar ju på en skärm som är typ 7 cm ifrån, mm. eh, ifrån ögonen, eller ännu mindre kanske från ögonen. Eh, och muskulaturen i ögonen för när du tittar med ditt eh, långseende och ditt närseende är väldigt olika. Så när du tittar på saker som är nära då spänner du ögonen väldigt mycket. och När Just. du tittar på saker som är långt bort så slappnar du av. För att inte hålla det här för långt. Eh, så Det tar ett tag för din hjärna att fatta att det du tittar på i skärmen egentligen är långt borta. Ah, okay. eh, så när du är ny i VR så är dina ögon jättespända för att den tittar på någonting som är väldigt nära hela tiden. Mm. Men när du vänjer dig då kommer dina ögon att börja uppleva träd som är långt borta som att de faktiskt är långt borta. Ah. Eh, och så är det för mig. Så jag får nästan ingen aj-fatiga alls när jag spelar. Eh, utan mina ögon har vant sig vid att ah. titta på en byggnad långt borta som att den faktiskt är långt borta. Ah. Eh, så lite VR-kuriosa. Så ge inte upp säger du egentligen. Nej men jag tycker, just det, man rekommenderar nästan att man spelar 20 minuter i taget. Och okay. sen får du pausa ett tag. Eh, och det kommer att bli bättre. Ah. Ja, alltså nu är det ju bara... Ja, oh, gud, det är, vad är det? tre veckor kvar innan 2024 släpps. Just det. Exciting! Ja, och det måste du testa i VR också. Ja, ah, exakt. Så jag tänker att okej, okay, när det kommer så kan jag köra en gång till. Och det, de kanske, har, det kanske har blivit bättre. Ja, men det tycker jag. Uh, ur ur VR-perspektivet. Jag har en sak till jag har gjort. Ah. Som jag vet att du också har gjort. Mm. Lite grann. Mm. Jag har sett, och det här är lite old news nu. Vi har haft det lite längre uppehåll den här gången. Än mellan de tidigare avsnitten. Ja kanske. vi ber om ursäkt för det. Vi var tvungna att vänta på lite spelreleaser. Exakt. Mm. Men jag har sett Fallout-serien. Ja ah, just det. Mm. På Amazon Prime mm. Kan, ja, alltså jämfört med The Last of Us. Jag tycker att den håller typ samma nivå. Ja. Som en speladaption till en tv-serie. Ja. Jag var mycket nöjd. Mm. Jag har försökt att sälja på den på folk som inte är så spelintresserade. Mm. De har lite svårt att fatta grejen har jag förstått. Mm. Men jag tyckte den var super. Jag stack såg hela i princip. Två dagar, ja. två kvällar. Ja, du är ju en bättre människa än mig. Jag har fortfarande bara sett första tre avsnitten. Nej, det är sant. Ja, nej. Ja. Klassisk, klassisk Micke börjar, börjar kolla och sen så kommer ja, ja, det annat till. Det är lätt hänt. Ja, ja, verkligen. Men jag ska se klart den. Och nu när du har sålt in den sådär. För jag har bara sett, visst finns det två säsonger av Last of us? En. Det finns bara en? Yes. Ja. Nej, för Just det, det, finns två spel. Ja, stämmer. Ja, exakt, sorry. Eh, för jag tror att jag började titta på den också. Jag har inte sett den heller. Hela, Oj, Ja, den också var, sett första, här, två, den var ju otrolig. Och den, The last of us tv-serien tyckte jag var lättare att sälja på folk som inte håller på med spel heller. Ja. Den tycker jag håller, håller allround. Det är en jättebra tv-serie. Mm, mm. Men den här är ju lite mera game, de är väldigt trogna ju till Spelen, att de är lite knasiga. Just det, ja. eh, och, och serien är också lite knasig. Ja, Jag tror att den är, folk tycker, bara, vad, vad är det här? Det här är jättemärkligt. Eh, mycket av sakerna som man själv köper för att man har spelat spelen. Så att säga. Ja, nu eh. kan vi inte gå in för mycket på det, vi ska inte spoila för, för folk som inte har sett. Men fyra tummar upp för Fålat? Fyra eh. tummar upp, kanske fyra och en halv till och med. Oh, eh, av ah, fem okay. då, ja, ah, det okay. vi ah, om. Ah. Vem ska stå för en halva tumme? <laughs> ja, ah, du menar mellan dig och mig? <laughs> ja. <laughs> Jag trodde det var en betygsskala. <laughs> <Varför? en> <laughs> Gud vad konstigt det blev. Ja verkligen. Ah, ja så kan det vara. Ja. Fyra och halv. Fyra och halv. Jag bara, vem är här? Ja. Har du gömt någon i studion? Det kom en till liten tumme någonstans. Ja. <laughs> <laughs> ah. vill, vill, vill du stå för den där lilla halva tummen så kan vi göra det. Ja absolut. Daniel ta på dig byxorna igen. Ja exakt. <laughs> ah, jag vet inte om vi kan återhämta oss från det här. Nej exakt, den halva tummen. Ja, den misteriet. halva tummen. Vi, vi, skulle, vi skulle kunna prata om lite <laughs> nyheter. Ja det tycker e jag. För att liksom ta oss ur det här på något sätt. Så får vi se om den här halva tummen kommer tillbaka sen. Yes. Hörrni, eh, vi, vi jag tänker att vi kan köra varannan. Ja, sure. Så jag kan, jag kan börja. Vi pratade ju lite om alternativa marknadsplatser eh, för IOS. Just det, I precis. För att Som... de, har, de har öppnat upp så att eh, det är en EU-lag. Exakt. Yeah. Eh, DMA, Digital Markets Act. Så Apple är tvungen att göra vissa saker numera i, i, inom EU. då ska sägas. Eh, och Bland annat då så har man ju nu tillåtit eh, alternativa marknadsplatser vilket nu eh, har öppnat upp. Då. Så Nu finns det något som heter Alt Store som man kan ladda ner och installera sin telefon. Man gör det eh, via sin webbläsare, så man gör inte det i Apples App Store utan man går in på Alt Stores hemsida och så laddar man ner eh, från det, ja, på det sättet. Då. Okay. Inte så mycket bök som jag trodde att det skulle vara. Jag trodde att man skulle försöka göra det här så krångligt som möjligt men det var ganska enkelt. Du har, du har alltså testat nu och varit inne där? Jag har installerat Altstore på min iPhone mm. och eh, på Altstore så finns det ju då en emul em emuleringsapp. Just det. Som heter Delta. Förlåt, har jag då förstått det rätt att du, du laddar bara ner Alt Store från deras hemsida? Ja. När du har Alt Store då, kommer du, då kan du ladda ner andra Exakt, appar? Exakt, då är Alt Store en app på din iPhone, precis som App Store. Just det. Okay. Och sen går du in i Alt Store och där kan du då ladda ner andra appar. Då är jag med. Eh, ja. Och där finns det då en emuleringsapp som heter Delta. Som... Uh, nu när jag läst på lite, den har ju varit under utveckling i 10 år. Mm. Så den här killen som har gjort den här Delta-appen, uh, han, liksom, han har byggt den här lite i bakgrunden i förhoppningen om att en vacker dag så kommer jag kunna lansera den här Nu blir det mainstream. Ja, så appen är ju i stort sett på version 10 <laughs> från start, vilket innebär att den är uh, väldigt... Nu har jag så här, hands down, jag har inte kunnat spela för jag har, inga, uh, jag har inget lagligt sätt att komma åt spel. Okay. Så, och vi är inte olagliga i den här podden. Nej, exakt. Eh, så. Men jag har i alla fall installerat Delta-appen bara för att se hur det funkar. Liksom, så, hur appen ser ut och lite sådär. Och, så ja. och vad jag har läst på nätet så funkar den väldigt bra. Just det. Eh, ja. Och fått väldigt bra kritik och så. Så att, eh, det är lite spännande. Och den emulerar ju faktiskt ganska mycket dessutom. Den emulerar... Em <laughs> emulerar. emulerar? ett väldigt svårt ord. Ja, eh, Den emulerar eh, NES. Eh, alltså Nintendo 8-bitars, eh, eh, Super Nintendo, SNES mm. 16-bitars, Nintendo DS, oh. eh, Game Boy Advanced oh. och ah, nu snackar vi. Eh, Sega Genesis. Nej. Oh, som en cool. liten så här, extra bonus, av, ah. av, det, det kändes som att det var ett Nintendo-unikt liksom, fall. Så, men sen dök Sega Genesis upp på slutet där. Så att, har, man, eh, har man en iOS-enhet och man har ett lagligt sätt att eh, komma över, komma, få över sina liksom, egenköpta spel, mm. På, på, i den här appen så rekommenderar jag absolut att man ska pröva att göra det. Eller hur? Det är en cool grej. Och framförallt om man liksom kopplar ihop den här med någon typ av liksom backbone eller annan handkontroll för sin iOS-enhet. För det här med att spela på touchskärm, mm, not the biggest fan. Knepigt. Ja, det är ganska svårt. Även om liksom, nu de senare telefonerna, Haptic-motorn liksom, i iPhone, det är ganska bra. Du får ett litet, litet klick liksom, i skärmen när du trycker så för att känna av att du faktiskt har tryckt. Men det är, funkar inte jättebra. Det blir lite, lite floaty. Ja. Man säger. Och jag kan bara föreställa mig hur det blir när man ska, jag menar i Mario till exempel så håller du oftast in run-knappen hela så. tiden. Glider av där och så hoppar man för kort och så dör man. Exakt. Kan leda till mycket frustration där. Så, så rekommendation, och här kan man även koppla in, eh, det här funkar ju även på en iPad. Just det. Och så kan man då koppla in en, en Xbox eller en Playstation-kontroll. Ja, via Bluetooth. Det. funkar och Det kan man väl göra till en mobil också egentligen? Det kan, det kan Men, man absolut göra. Ja. Opraktiskt det, på bussen kanske? Ja, det blir lite bökigt. Då måste du liksom tejpa upp den på sättet ja, Men det går. Ja, killen, killen som kliver bussen är på bussen på morgonen är jävligt kittad. Liksom. Kommer in med sin så här, dubbelhäftade tejp, sätter upp telefonen, drar på sig bluetooth-hörlurarna, kopplar upp sin Playstation-kontroll. Ja, Eller tjejen för den delen. Eller tjejen för den. Förlåt. Nej, det är okej. Okay. Det är tur att vi har ett PK-filter här. Ja, Hemskt ledsen för det. Så det var min första nyhet. Ja, visst. Eh, jag kikade efter lite nyheter. Eh, jag upptäckte och kom på att eh, Kingdom Come Deliverance ska få en uppföljare. Mm. Är du bekant med detta spel? Eh, jag har hört namnet. Det är lite av en medeltidssimulator. Det är lite en sån här indie eller i alla fall första spelet var. Äh. Eh, så det är väldigt realistiskt, ganska realistiskt combat. Eh, du går runt. Jag, jag har bara spelat början, jag ska jag väl säga att jag inte spelat hela det första spelet. Nej. Jag har bara eh. sett bilder på det, jag har inte spelat alls men jag har sett bilder på det. Men det var lite sån, det är en, lite av en acquired taste kanske. Vissa verkar tycka att det är hur bra som helst och vissa tycker att det var ganska, ganska ospännande. Alltså, går, går det in för att vara äkta? Liksom så? Att det verkligen är en simulator? Liksom? Det, är inte så att det, är... Alltså, det är ju ett stort drivet spel. Mm. Eh, men hur, <laughs> hur saker händer. Eh, så att du måste typ sova för att spara i spelet till exempel. Du kan inte bara spara när som helst. Utan, mm. eh, och själva kombaten är väldigt realistisk. Du måste parera och blockera. Och mm. man, man går runt varandra så här du vet. Ah, ja. Som en riktig svärdstrid. Ja. Eh, och slår när det är rätt tillfälle och försöker blockera. Och, och sånt där. Mm. Eh, så att det, det ska vara ganska realistiskt på det sättet. Okay. Eh, och jag tror det känns som att det de går efter att det ska kännas som att du lever i en medeltidsvärld. Men det måste ha varit ganska populärt eftersom det kommer en uppföljare. Ah, ja, absolut. Och det är ju ett, ett väldigt hyllat spel av rätt publik, så att säga. Eh, så det, det ska bli kul. Nice. Eh, sen har ju eh, LG eh, har släppt sin 2024-lineup, eh, OLED-TV's. Just det. Eh, och vi gillar en crisp OLED, Daniel. Jajamän. Eh, det är ganska oslagbart. Det, det Fram är det. Framförallt det med det vi gör mest. Exakt. jag är ju en, en LG-användare själv. Mm. LG C1 då, det är ju ja. old news ja. i det här ja. laget. Men den håller den alltså. Ja, ja, ja. Mäkta bra, mäkta bra tv. Ja, den har nästan fått en så här kultstatus ja, verkligen. i gamer, i ja. gamer community. Så det var därför jag köpte den också. Ja. Så LG, just för gamers också, känns som att det är lite deras publik också. De, ja, det är, de går det mycket deras. in för att, att gamingupplevelsen ska vara bra. Ja. Om vi pratar om topp-lineupen då, så är det från 44 upp till 83 tum. Just det. 144 hertz. Eh, ja. 0,1 millisekunder i, i, i latency. Eh, det är för långsamt. Ja, eh, <laughs> exakt. Eh, HDMI 2.1, såklart, eh, med allt vad det innebär. Eh, stöd för både FreeSync och G-Sync. Mm. Väldigt exalterad att se det här i verkligheten. Ja, absolut. Eh, det, såhär, när det släpps nya tv-apparater, alltså, listan med funktioner, uppdatering, den är tre mil lång. Och det är också alltid en massa roliga namn på de här grejerna. Ja, och mycket coola tekniker med häftiga namn. Ja, exakt. Och det är alltid en bild på, på, på ett djur. Mm, eller Men jag hur? tror att det har med päls att göra. Ja, att det, det är mycket päls. textur. Exakt, ja. exakt. Men det här kommer man kunna gå in och, i, i, i butik och titta på ganska snart. Det här för ju också mig helt osökt in på webbhallen. Ja, just det. Så <laughs> <Som> vi, <laughs> vi bara ska nämna lite snabbt. Ja, de möjliggör den här podcasten. Ja, de möjliggör den här podcasten. Ser till att vi har utrustning att spela in med och prylar och testa och lite sådana här saker. Eh, vilket vi är väldigt tacksamma för. Och när det gäller de här lg tv här, det är ju ett lanseringserbjudande på dem nu. Jaha. Eh, som gäller hela vägen fram till den 12 maj. 2024, beroende på när man lyssnar på det. Lyssnar på det här 2026 så då är, då det det är det för sent. Exakt. Men om du lyssnar på det här nu när, precis när avsnittet släpps så har du ändå nästan två veckor på dig att kolla in det här. Det är ganska kraftigt rabatterade priser på de här helt nya tv-apparaterna. Som ett lanseringserbjudande. Så in på webbhallen.com och kolla in det. Det ska jag in och titta på. Det tycker jag. Är det dags att ge upp c eller är det, det du säger? Oh, alltså, det går ju alltid att göra saker bättre. Liksom. Men mm. eh, Den håller ju än. Men ja. eh, man, man måste ju man måste ta sig en titt i alla fall. Ja, ja, det tycker jag. Ska jag köra på nästa nyhet? Please do. Eh, fallout 4 ja. har ju fått en next gen update. Mycket fallout i det här avsnittet. Ja, exakt. Ja. jag tror att de, de försöker få lite liv. Vad ska livet i det där igen nu när, eh, vad säger man? när den här tv-serien kom? De körde ju på Steam och grejer. De körde ju värsta driven på alla fallout-spel och sånt där. Ja. Eh, så att de hypar upp franchiset lite grann. Mm. Eh, men den här Nextgen-updaten i alla fall, vad jag har förstått, det är en, en, en del buggfixar och sånt där. Men, men det är en teknisk för konsolerna, som nästa generations konsoler. PS5 och Xbox Series X, inte så nästa generation längre, utan kanske mer nuvarande generation. Då. Men eh, innan så är de, det har varit, jag tror att det har varit 30 FPS och ganska choppy. Så. Nu har de försökt, och, försökt inte att säga, men de har fixat så att man kan spela det på 60. Eh, FPS. Eh, ja, för det är det jag har det hört folk har gnällt lite över. Just den biten. Mm, exakt. Det att det kändes lite gammalt mm. till de nya konsolerna. Mm. Så nu ska de kanske försöka få in de som inte har spelat. De har de nyaste konsolerna. Och mm. tycker att det är roligare. Jag tror att de också la in så här ultra wide stöd och grejer till dator. Det har inte funnits innan heller. Viktigt. Exakt. Ja, för dig som har en enorm skärm hemma. Ja, eh. nu, ja jag ska inte svära på det. Men jag har för mig att det är, det är 5200 gånger 14. 5200-nånting gånger mm. 1440. Lagom. Ja. <laughs> men det, När man spelar Racing Sim så är ju det Aj, att föredra. Eh, tycker jag. Sen kan man ju gå all in och liksom köra tre skärmar i många som jag ser gör också. De har liksom en stor skärm i mitten och två stycken på sidorna. Ja, men exakt. men då, Jag slipper ju de här skärmkanterna. Liksom då. Ja, du bara, det är helt omslutande. Ja, det, ja, det är väldigt, framförallt om man sitter ganska nära också. Just det. Så blir det en väldigt härlig upplevelse. Kan rekommenderas. Ja. Sen Eh, nu är vi, såhär, vi är lite försiktiga med sånt här, så för rykten är alltid rykten. Ja. Men nu, senaste veckan här nu bara har det pratats väldigt mycket om att eh, nästa switch kanske kommer redan i år. Oj, är det sant? Ja, det har ju varit både och. I början på året var det lite såhär, ah, ja, någon gång under 2024. Ja. Sen så kom det ju, nej men det är framskjutet till 2025. Eh, men bara nu senaste veckorna så har det varit ganska mycket prat om, och till och med att såhär, man har börjat förproduktion. Uh, av, spännande. Av vissa komponenter då. Vilket så här, det är, jag, jag antar att det är svårt att hålla sånt här hemligt i, i Kina. Uh, Förutom uh, för mig, för jag har missat det här helt. Det uh, <laughs> hänger på fel nyhetssajter. <laughs> Verkligen. Ja. Men, uh, men, så det, det, som, det som antagligen har läckt ut och kanske bekräftar det lite är väl att vissa fabriker har satt igång och ja, Men kretskort. Uh, displayer och sånt som måste liksom produceras i ganska stora volymer inför det här. Just det, eh, ja. och jag antar att det är svårt när du har en fabrik på liksom två kvadratkilometer med 20 000 anställda. Så det, shit, it's gonna get out. Exact. Någon kanske råkar säga till någon. Exakt. Att, eh, ja. eh, och den här källan då, eh, det, det är tydligen eh, någon som är hyfsat pålitlig. Liksom, förutspått saker tidigare. Just det, ja, jag, fattar, så. jag fattar. Vi ska också vara väldigt tydliga här med att vi sitter inte på någon sån här information. Nej, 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 nej. det här är bara rykten. Så vi vet jag... lika lite som alla andra där ute. Ja, eh, exakt. Det blir bara... Men det blir en glad nyhet om det nu skulle vara så. Alltså en, en Switch 2 är ju väldigt önskvärd i alla fall. Det ja. hade varit, kan man... ja, För mig känns det inte jätterelevant. Exakt, om någon från Nintendo lyssnar på det här, kan vi få 4K-stöd på nästa? Det hade varit nice. Jag tänkte precis ställa frågan till dig. Så här, vad skulle du vilja se i en Switch 2? Ah, eh, då kan jag säga att jag skulle vilja se 4K-stöd. <laughs> <laughs> eh, ja, okay. för, för, nu, nu är ju problemet att det finns ju AI-verktyg och sånt i nyare tv. Som gör att saker som har liksom native 1080 mm. ut. Eh, fortfarande kan se rätt schysst ut på min zeta. LG-tv mm. eh, där, där ser Switch ganska bra ut. Mm. Eh, men innan så hade den 43 tummare eh, Samsung alltså för 10 alltså, år sedan. Så den mm. gjorde det säkert idag. Eh, och där såg, eh, nej det var ju en 1080 skärm också, så att jag säga. det såg ju bra ut. Nej, men... jag, jag hade en, en, en annan tv mellan en QLED. Mm. Förlåt, nu mm. bara blandar ihop det. Jag hade en kul ledd mellan, en Samsung. Ja. Ett kort tag. Ja, det är bra att vi nämner Samsung också, för typ att få något balans. En Samsung, eh, och det var en kul Tyvärr så såg, det var en 4K också. Mm. Men där såg det inte alls speciellt bra ut. Nej, jag tycker eh. att Samsung har ändå ganska lång tid tillbaka haft ganska bra uppskalningsmotorer. Mm. Just det, kanske att jag hade ett tråkigt, för den, den gick tyvärr sönder också. Jag mm. fick, var tvungen att reklamera den dessvärre. Men, mm. men där hade jag lite otur att den, det såg inte speciellt bra ut på den tyckte jag. Jämfört med den här som jag har nu. Ah, okay. mm. eh, så att det, det är lite, det jag försöker säga är att det, det har nog inte så mycket med varumärke att göra. Utan det är nog tv-modell till tv-modell. Ah. Eh, och ålder på tvn som avgör hur snyggt det ser ut. Ja, men jag har en 55-tums Samsung 4K hemma. Den är, inte, den är inte jättegammal. Jag spelar på den ibland. Mm. Eh, och den tycker jag ändå, liksom, den håller ändå måttet. Tycker jag. Mm. Eh, trots att, det, att den skalar upp det. Det ska man ju komma ihåg, alla de här tillverkarna har ju 15 olika serier av tv-apparater. Det är så här ABC, ja, nu är det väl LG som kör ABC, men, eh, och sen finns det 3000 modeller i varje lineup. Ja, och sen finns det tv-apparater som är unika för åt, vissa återförsäljare. Ja. Det finns ju ja, tv-apparater som bara en återförsäljare säljer. Eh, och så skiljer det lite i modellnamnet. Och liksom så, här. så där måste man vara lite uppmärksam på. När man, eh, framförallt när man eh, kollar lite prisjakt Sådana såna här saker. Man jämför. Liksom, det är inte nödvändigtvis att det alltid är samma tv. Nej exakt, det kan skilja några bokstav här och ja, här, där, så är det, helt, det är därför de tv-modellnamnen är så komplicerade. För att folk inte ska kunna jämföra. eller hur En grej till jag skulle önska. Eh, stöd för 60 fps ja. eh, för titlar där det går. Ja. Eh, det är ju, det hade, varit, det hade varit smutt. Ja. Spelar du, du spelar mycket på tv? Eh, ja, konsolspel alltid på tv. Handheld nästan aldrig. Ah, okay. För Jag eh. spelar bara handheld på min Switch i stort sett. Just det. Eh, så. Och där, tror, där, där känns det inte som att spela lika stor roll. Nej, men det tycker nog inte jag heller. Mm. Eh, när jag spelar handheld så reagerar jag inte så mycket. Men det är ju det som håller. Nu är ju Tears of the Kingdom och Breath of the Wild är fantastiska spel. Mm. Men de kan ju verkligen gå ner till 15 FPS ibland känns det som. Ja. Eh, när det händer mycket samtidigt. Aj, och det är aj. märkbart. Då är det, det är lite Powerpoint över det på något sätt. Eh, så att, oh, yeah. Powerpoint? <laughs> jag skulle gärna vilja ha en. Ouch! <laughs> ja. Men det, det blir det när det taxar så mycket. Mm. Eh, det är en så, om, det bara, om det var 15 hela tiden då tror jag att gärna vänjer sig. Men när det går från 25-30 och sen ner till 15 helt plötsligt. Aj, aj, det, är ja, det är väldigt märkbart märk för, för skallen. Aj. Tror vi att de kommer släppa... I, I normala fall så gör de ju lite så att de släpper en ny stor titel. Samtidigt som de släpper en ny konsol. Ja. Det är ganska vanligt. Ska vi spekulera i det här? Vad, vad vi tror är alltså, releasetiteln? Det, det är lite för nyligen som Super Mario Wonder kom. Mm -hmm. Tänker jag. Okay. För att det ska bli en till Mario-titel. Det tror inte jag. Tror du inte? Nej. Nej, okay. jag, jag tror att nästa 3D Mario kommer som en releaseditel. Ah, okay, ah, jag tror att okay. det kommer att vara baserat på det här Bowsers Fury som kom till Super Mario 3D World till Switch. Mm. Jag tror att det kommer att vara mer i den stilen. Ah, ja, Jag spelar inte de det. 3D, jag tycker inte det är riktiga Mario-spel. <laughs> <laughs> på tal om åldersskillnaden. Ah, det, det ska vara 2D. Ja, ja. Det, äh. det tror jag, men ah. det, är, det är bara min ah, känsla. Fair point. Ja, det är lite. Tight med ett nytt Zelda-spel Ja, Det tror jag är för långt bort. Mm. Om, om det nu rent spekulativt kommer i år, det vet vi ju inte. Nej. Men om det gör det så tror jag Zelda, det är på tog för tidigt. Om mm. det inte är ett tvådimensionellt, om de jobbar på det samtidigt. Men jag tror att 3D, 3D Mario tror jag är mer troligt. Kan ju vara så att det kommer ett nytt Metroid-spel också? Ja, men som release-titel. Mm, nej, det är sant. känns som Mario kommer ju dra ja. betydligt mer försäljning i alla fall. Ja. Jag har en till kort nyhet. Åh oh, nej. Eh, oh nej. Eh, Kobo Libra. Eh, jag är ju en e-boksläsare. E ah, förlåt. Nu föll poletten ner. Just det, Kobo, det är, vi har pratat så mycket spel här nu. Så, okay, just det, det är läsplattor. Det är teknik. Läsplattor. Exakt. läsplattor ja. eh, väldigt bra läsplattor. Jag mm. har en Kobo Men De är lite hajpade. Ja, alltså det som är bra med... Det finns ju väldigt många liksom, e e eh, mm. som är e-boksbutiksstyrda. Som, vad ska vi ta? Har inte... Storytel har sin egen. Just det. Eh, Amazon har ju kinden ja, till exempel. Eh, då är det ju låst i ett ekosystem. Så de måste köpa genom Amazon Books eller, vad det heter, eller Storytel. Eh, Kobo är ju ett öppet format. Så de har en egen e-shop i själva eh, läsplattan. Som mm. du är du kopplar till wifi kan du ladda ner och köpa. Men du kan också köpa EPUB eh, vad som helst. Eh, så på onlinebutiker och sånt där. Okay. Eh, och så kan du lägga in dem, lägga in dem själv bara. Så, mm. du får, själv, det är, ja, så de är lite mer öppna. Det är därför Kobo är väldigt omtyckna, mm -hmm. eh, omtyckta. Eh, men de släpper en ny variant nu som heter Kobori, Kobro, Kobro, Kobo Libra Color. Ja. Jag tror du ska säga kobalibre. Kobo <laughs> Co <laughs> Co libra color. Ja, okay. ja, och då, ja, som man förstår själv, då, så har själva displayen har färgstöd. Innan den är det bara svartvita. Ja, okay. Vad ska det ge för liksom, fördelar? För hela grejen med en läsplatta är väl att den ska vara svartvit? För man ska läsa det som en ja, de försöker utveckla de här läsplattorna lite så att de ska ha mer funktionalitet. Mm. Eh, många antecknar idag i sina kobos mm. eh, med en stylus som Aj, den här har stöd för. Ja. Eh, så du kan skriva dagböcker om som exempel eller, eller ha almanacka fast du har en som en almanacka du kan skriva själv i. Mm. Eh, men också om du läser studentlitteratur i den så kan du markera, eh, dra ah, markeringar, skriva i eh, vad heter det? i kanten. Mm. <laughs> eh, I marginalen säger man ju på fint fin. <laughs> exakt <laughs> eh, Så att, det, det finns nog mycket om du vill färgkoda och sånt där. Aj, så att, det, det finns något ett, ett, ett användningsområde för det. Ja. Så en kul grej i alla fall för den som är e-boksläsar-fan. Cool! Yeah. Mycket nyheter den här gången. Verkligen, det ja. var mer än jag trodde. Ja. Nej, nu måste vi sluta. Ja. Nu, går vi vidare. nu går vi vidare. Vi har ju ett segment i, vi kan ju inte lova att vi har det i alla avsnitt kanske, men än så länge så har vi hållit det vi lovar och det är att vi, vi har speltester. Ja, den här gången sköt vi till och med upp inspelningen av det här avsnittet bara för att få med det här. Exakt, så att det skulle synka bra. Ja. Så när det kommer stora spelreleaser, eller spelreleaser som vi är intresserade av, så, så ger vi oss på de spelen. Och så kommer vi med en liten first impressions. Vi hinner ju sällan spela klart spelen på så här kort tid. Vi var lite, vi var lite snabba på, på bollen. Ja, Men, och framförallt den här gången. Nu har det gått tre dagar sedan de här spelen släpptes. Så att... Så är det. Men i fredags i alla fall så släpptes ju både Stellar Blade som du har spelat yes. och Sandland som jag fick, fick, med, fick äran att ge mig på. Så jag tänkte prata lite med dig Micke om Sandland. Du lät lite bitter när du sa sådär. Nej, nej absolut inte. Jag ville ju spela Sandland. Ah, okay. ah, så ah, så ah, så så... Nästa gång ska du få välja spel först. Revanchistisk. <laughs> du hade du, du till och med sagt i tidigare avsnitt att du var så intresserad av ah, Ja, men jag har varit superhypad. Men, men go ahead. Just det. Tell me about Sandland. Eh, så det här är ju, man kan ju börja på en liten sad note. Hur eh, kort det. var det så? Och det är ju att det här är ju Akira Toriyama mm. eh, som har gjort skaparen av Dragon Ball- mm. Så skapad av mangan Sandland som kom vid början av 2000-talet. Så det här är ju en, en speladaption av den mangan. Och han gick ju bort ganska nyligen. Ja, några, någon månad sen bara mm, är det bara. Mm. Så att, det här är ju, kan vi säga att det här är väl ett av hans sista... sista jag vet inte om han har varit med i, i spelproduktionen. Men det är ändå en av hans sista... Verk, så att säga, måste jag säga. Det här är lite som när man släpper så Michael Jackson-låtar tio år efter att han har gått bort. Ja, exakt. Fast ännu närmare efter på något sätt. Uh -huh. Så det är ju, det är ju ett, ett tråkigt sammanträffande, så kan man säga. Uh -huh. Och han har ju varit väldigt formativ för många ungdomar från båda våra generationer. <laughs> <tänkte jag säga. laughs> Men en, en, en mycket fin person. Säkert, Jag kände honom inte. Men, <laughs> du, det är verkligen, du går, du går in för det här. Exakt. Ja. Men uh, han har en väldigt distinkt art style i alla fall. Ja. Och det här spelet följer ju det, det temat, så att säga. det är väldigt troget originalet. Mm. Med Cell Shading-grafik och uh, den här manga manga, och är, är med Cell Shading alltså. Ja, exakt. Mm. Uh, och det jag ska komma in på med det här spelet är att det är väldigt... Det är väldigt mysigt. Mm. Det var ett väldigt bra ord. Så det är ganska långsamt till en början. Dialogen går långsamt. Man rör sig ganska långsamt. Och det handlar egentligen om, precis som vi har förstått, det var länge sedan jag läste mangan, det var när jag var liten. Jag läste inte hela heller, jag fick såhär Sean Jump tidningar. Liksom. Men man ska hitta the legendary spring. För de är ju en postapokalyptisk värld där mänskligheten har haft sönder hela jorden. egentligen. Så det är bara hela jorden är man ser öken. Och det finns ju nästan inget vatten kvar att få tag på. Så att människorna krigar fortfarande med varandra och bla bla bla. Och huvudpersonen man spelar som är en demon. Och han är ju en, en liten djävul kan man säga. Belzebub heter han också. Passande. <laughs> och han, han träffar på en människa som också är ute efter The Legendary Spring. Mm. Och de bestämmer sig för att tillsammans ge ut på ett, på ett äventyr då. Eh, och det här är ett ovanligt samarbete mellan demoner och människor. För de står ju i någon form av opposition med varandra. Mm. Eh, så att man ger sig egentligen ut på ett, på ett äventyr i den öppna världen. För att hitta The Legendary Spring. Mm. Eh, och den stora, vad säger man, pitchen med det här. Det händer ganska tidigt i spelet. Är att man kommer över en, en pansarvagn. Det syns ju på omslaget också. De det. Det, det är ingen spoiler tänker jag. Eh, så att man åker runt den här pansarvagnen, man gör uppdrag och, och skjuter <laughs> med, med pansarvagnen. Det är väldigt japanskt i presentationen, så. mycket så kufig humor. Jag stod lite ambivalent till i början om jag skulle spela på engelska eller japanska. Jag testade först på engelska. Men jag tyckte inte karaktärernas uttryck gjorde sig riktigt för den engelska voice -äkningen. De försöker göra det bra. Mm. Men det är just... De här knasiga karaktärerna, man vill ju ha du vet, där, skri lite skrikig anime, japanska ja. du vet, uttrycket. Eh, som de har animerat karaktärerna för. Så mm. när jag bytte till japanska så köpte jag karaktärerna mycket mer. Eh, så det är min rekommendation, om man orkar läsa undertexter hela tiden. Jag kan inte japanska tyvärr. Mm. Eh, så spela på japanska. Eh, så väldigt mysigt. Mm. Eh, så jag, jag tror att det är någonting jag kommer fortsätta att spela. Eh, se om det fastnar 100 procent. Men intro tycker jag är kul. Så väldigt, som jag sa till dig tidigt när jag precis hade börjat med det. att Det är, det är lite Playstation 2, PS2-känsla. Lite, så här kontrollerna är nästan lite klumpiga. Han slåss väldigt långsamt. Eh, lite så här, hua, hua, hua. Eh, Så här väldigt basic ljudeffekter, wow. <laughs> som det där. Eh, men Jag tycker det är, det är nice. Mm. Så det är väl det jag har att säga om det. Cool. Eh, kan rekommendera att testa. Ja, eh, apropå ja, post-apokalyps, ja. så jag spelar Stellar Blade. Just det, eh, Just det så jag, jag sa det precis. Ja. <laughs> Jaha <laughs> det är nyhet för dig? Det? Ja, ja. ja. det är inte alls så att jag har tjatat om det här i flera månader. Också så här, det är så kul att de, så här, det är också väldigt japanskt. Ja, <laughs> så, fast det är men, koreanskt är det va? Ja, exakt, det är ju det, men det känns japanskt, eh, japanskt ja. på något sätt. Det är väldigt mycket anime över det hela. Så, men eh, grundplåten då är ju ett actionspel. Eh, väldigt mycket action, eh, men med, med, med rpg-inslag. Mm. Liksom Även om storyn i sig kanske inte är... Liksom så här, nu har jag kommit jättelångt men Det är inte det starka i det här, utan det är mer actionbitarna. Liksom du, du spelar som eh, karaktären Eve. Som då, hon, är en, hon är medlem i Seventh eh, Airborne Squad, Just det. Eh, som är då en militär eh, gren. Och så här, det hela byggs ju upp av då att så här, människan har lämnat jorden eh, och koloniserat i rymden. Eh, och då är det då en, en nu måste jag dubbelkolla mina eh, nedskrivna notiser här. Så jorden har då blivit övertagen av eh, en, ny, en monsterras då, som eh, jag tror att uttalas Natiba. Just det, eh. Nova, Nova sapiens tror jag att de skriver på, på baksidan Ja, ah, exakt. Eh, men de säger Natiba tror jag i spelet. Okej, okay. intressant. Ja, eh, oavsett. Eh, så, och det som händer då är att hela, hela introsekvensen ju upp, byggs upp av att Iv tillsammans med liksom, resten av militären kommer tillbaka till jorden och ska på något sätt anfalla och ta tillbaka jorden, I guess. Liksom, ja. så. Lite oklart än så länge. Eh, och det går åt pipsvängen. Så klart. Så eh, 95% av alla hennes kamrater går eh, en illa eh, död, eh, liksom en bråd död till mötes. Ja. Eh, ganska brutalt, eh, det. Så det ska man ha med sig. Att, eh, det är ingenting för tioåringen det här skulle jag säga, för det är mycket, mycket blod, mycket lemmar som flyger här och var. Och efter en kort, Du har eh, en liten minibossfight sådär i början, eh, där du liksom tuppar av på något sätt och sen så vaknar du upp i Sion, som är en, så här, en stad då, mm. eh, som står kvar hyfsat i alla fall. Och, eh, sen, man får reda på en bit in i spelet får man reda på att man har blivit räddad av en, en karaktär som heter Adam, som blir ens partner. Liksom, på något sätt. Just det. Ja. Eh, och han följer liksom med i spelet, fast i form av en drönare. Så att han är kvar på skeppet. Eh, men ah, så har du, okay. du, men är du en drönare som följer efter dig hela tiden, vart du än går. Och han, är liksom i, han, han ser genom den drönaren. Och kan prata med dig genom den? och sånt Exakt. Och sen så börjar man ta sig igenom sajjan då. Eh, det är ganska linjärt, alltså du, kan gå liksom där. Du, du kan ju ta dig lite här och var men det är ganska linjärt och man får ganska mycket hjälp vilket håll man ska gå åt och, och hela den biten. Så. Just det. Men det viktiga med det här spelet generellt så skulle jag säga är själva fighting-delen. Eh, för det är, ett, det är jättemycket fokus på, på just eh, fighting-mekaniken. Och, liksom. och det påminner mycket om eh, sikuru, ur mm. eh, i, i, i i det perspektivet. För det är mycket, lika mycket fokus på att parera. Just det. Och liksom ta emot slag på rätt sätt för att sen kunna gå på motattack. Just det. Tänker det, mm. alltså sekiro? Ja, ah, sekiro, förlåt. Nej, Dårlig, nej, dåligt uttal. <laughs> Shadow, shadows die twice. Just det. Ja, men exakt. Så att varje gång du parerar ett slag på, på rätt sätt så tar du poäng av din motståndare. Och till slut så faller de ur balans. Just, och, då kan äh, du, och då kan du snabbt, gå in för the in. kill. Ja, exakt. Yeah. Äh, och timar man allt det där jättebra så, blir det, så kan du döda dem ganska omgående. Och du gör det väldigt snyggt. Just det. För det är, så här, det är lite temat i det här spelet. Om vi bortser från fighting-delen så är temat det är snyggt. Äh, det är snyggt gjort, det är otroligt läckert. Yeah. Äh, allting egentligen, både liksom character design men även miljön och allting är, är supernice. Och karaktärernas äh, attacker förannonseras lite grann, så de får olika färger då. Det här är också ganska vanligt i den här speltypen. Yes. Så att de blir gula, blåa eller lila tror jag är det är. Och beroende på vad, vilken färg du ser då, så ska du hantera det här på lite olika sätt. Mm. Du ska dodga, parera, eh, ja. påminner lite om, det är lite samma sak i, i Ronin. Som Just är, det. Som jag det, har inte jag hunnit nu. testa än. Nej, men det är lite samma princip där. Man har också, och, så, och det är så här, också ganska vanligt i de här spelen, du har lite olika typer av attacker, en lite svagare, en lite starkare. Du har något som kallas för beta skills. Ah. Som du, då, du har en mätare som du bygger upp genom att parera fiendens slag Så bygger du upp den här mätaren Men då kan du då använda den här betaskillsen för att göra liksom starkare attacker tillbaka. Just det. Med vissa knappkombinationer då. Sparar gör man på små skärmiga campingplatser. Ah. Klassiker. De, ja, de heter faktiskt Camping sites ah, okay. äh, i spelet. Och just i det här spelet så ser de faktiskt ut som en, en, en camping. Så här. Det är en, en liten solstol, så här hopfällbar, så man kan sätta sig ner och vila och då bygga upp sin hälsa igen. Mm. Äh, det finns... Såna här, typ läskautomater, så man kan liksom plugga in och köpa saker. Plocka, liksom, plock, man plockar upp saker på resans gång, eh, både liksom prylar eh, för att liksom bygga upp sitt arsenal, även valutor så du kan köpa saker. Just det. Eh, och även uppgradera dina förmågor såklart. Så, så ganska så här mainstream när det gäller just den biten av själva spelet. Då. Det har ju varit lite smått kontroversiellt det här spelet också. Ja, jag har förstått det också. Det är ju ganska... Ska man säga. Du sa det väldigt bra när du sa eh, sälja grejer med tjejer. Ja exakt, det är, det är ett gammalt, gammalt anti-reklam man, anti ja. man säljer grejer med tjejer. Ja, att man, exakt. Att man kan, I det fallet så är det att man, man forcerar in, bara man sätter in en tjej i reklamen så, för, att, för att sälja någonting. Ja en fast inte har någonting med saker att göra. Liksom. Och man kan ju ifrågasätta, med, med tanke på det här spelet, eh, vart det utspelar sig, vad är det är man gör, och ja. så vidare. Så kan man ifrågasätta hennes spandex-strumpa. Ja, eh, men, men det är lite vad det är, det är från den delen av världen, det är ja. lite kultur. Eh, så. Men de har ju tydligen vikt sig lite, lite grann, för det är folk som har upptäckt att vissa av hennes Liksom, outfits har, liksom, de, de har eh, täckt för så att hon visar inte lika mycket hud nu. Okay. I, I den nuvarande versionen. Som ah, de har, första. Patchat, det, ja, de har de... patchat den redan. Oj, ja det, det är eh, intressant där är lite, ja, men lite cleavage liksom ah, så, och lite skärningar i, i, i underdel och så vidare. Så. Ja. Så, eh, men ja ah, det, det, det märks att ja. det är ganska mycket fokus. Sen kan man ju undra om det är studion i sig om det är så nu som har Satt i foten. Satt foten. Ja, för jag har hört, jag vet inte om det här är sant. Men ett, ett rykte jag har hört är att just att leader har fått frågan. Och att, jag tror att det var en han i, i det här fallet. Hade sagt att, att liksom vi, vi, vi struntar lite i vad du tycker. Det här, I vår kultur så har vi alltid avbildat men, alltså kvinnor i, i den här typen av medier på det här sättet. Mm. Och, och vi kommer inte sluta med det ungefär. Vi, det är, vi, det är så vi vill göra det här. Ja. Ehm, sen får man ju tycka vad man vill om det så att säga. Ja, ja. Ehm, ett bra spel är ett bra spel oavsett kanske. Ja, ja, ja. Absolut. Ehm. Ja, och det för mig väl till liksom, slutklämmen lite grann. Att, så, om du tycker om action, om mm. du gillar det här anime-stuket som det faktiskt är. Och sen generellt så här snygga spel. Ja. Då är det här helt klart en banger. Ja, absolut. Ehm. det här är ju någonting. Det här är spelet jag har jag också kikat på för att det ser kul ut att spela. Mm. Ehm, och, och vi verkligen testar det i framtiden. Ja, och lagom utmanande. Ja, jag exakt. Säga också. Så nu, har jag, nu kör jag berättarläge, Just som det. ska vara en lite mer easy. Liksom så. Men för mig på den nivån är det ganska lagom svårt, Ja, precis. skulle jag säga. Så att, ja, rekommenderar varmt. Go and get it! Kul! Ja. För er som inte har lyssnat på oss tidigare så eh, quizar vi varandra i varje avsnitt. Så jag skapar en quiz för Daniel och han likaså till mig. Ja, det har Vi har inte skapat... Våra egna quizzes på oss själva, det, då kan man ju svaret. Nej, det hade varit konstigt, det är, rent, rent exakt. ut rent eh, Och det är lite på spåret eh, metodik. Mm. Så att vi börjar på åtta poäng. Eh, och sen får personen som blir quizad då säga stopp om de kan svaret. Och så får de skriva ner svaret. Eh, och sen fortsätter vi då med sex, 4 och 2 poäng så att ni där hemma också kan eh, vara med. Ja. Och ingen fusk. Undan med mobiltelefonerna, händerna på täcket höll jag på att säga. Exakt. Ja. Eh, och, och det vi ska kanske vara tydliga med är att, att eh, vi har ju upptäckt att det här med svårighetsgrad är helt omöjligt. Ja. Eh, för jag vet ju inte din referensram, du vet ju inte min heller riktigt. Nej. Eh, och eh, det, ja, det är ju omöjligt att veta hur svåra frågorna är. Ja, men vi, vi har ju ändå konstaterat att vi är ganska säkra på att du kommer ta det här. Ja, så säger du, ja. bara för att du vill att det är min prestige som ska vara på spel. <laughs> <Exakt>. <laughs> jag, min, egen... jag ska inte ha någon prestige Exakt. i det här. Det losers här. Jag är casual gamer. <laughs> ja, det är du som är übernörden. Sälj in mig som det är <laughs> <laughs> right Enough uh, chatter Det här är alltså då en spelserie. Ja. Vi inleder ju alltid talar om om det är en spelserie eller karaktär eller vad det nu är så att man har lite kontext. Liksom, det gjorde context. vi inte i början och det, det var ju ganska Då taskigt. Då blir det omöjligt. Det är, ja. Ja, exakt. Så, för åtta poäng. Serien lanserades 1994 av Distinctive Studios som senare blev EA Canada för att tillgodose ett väldigt specifikt behov. 94 blev senare EA Canada för att tillgodose ett väldigt specifikt Behov. Eh, ja, jag vet. Oh. Jag, måste, jag måste börja vara elakare. På poäng. Alltså, så, ja, ja. Jag har ingen aning om rätt. Men nej, nej, nej. jag har en bra gissning. All right. Så för sex poäng. Serien har under åren utvecklats av ett flertal studios. Bland annat Criterion, Slightly Mad och Ghost Games. Vilket har lett till en del variation i grundpremissen. Allt ifrån sköna neonglid i open world-anda till klassisk en mot en-tävling med potatisgrisen i följe. Jag vet fortfarande inte om jag har tagit rätt. Nej. För fyra poäng. Även om Tom Cruise yttrade en känd replik med seriens titel redan 1986 var det inte förrän 2014 som den första och enda långfilmen baserad på spelet hade premiär. Mm. Kanske. Jag vet fortfarande inte. Alltså, jag är livrädd. All right. För två poäng. Denna fartfyllda serie av spel har nu uppnått hela 25 släppta titlar och har alltid sitt fokus på att stilla sina fans längtan efter mer fart. Ja, need for speed skrev jag. Ja. Var det rätt? Ja det är rätt. <laughs> Sen blev jag lite osäker, för det finns väl så här need for speed underground och sånt? Ja, men men det är en liksom, de del av en, serien? In, ja, de räknas, det finns ju ett spel som heter Shift Just som så. inte ens har need for speed i titeln, ja. men som ingår i liksom, spelserien. så Jaha, ja. ja, som jag sa, jag måste ju börja bli elakare. Ja, och det här med racingspel är ju verkligen inte min grej. Nej. Ehh, men jag tänker så här, gammal spelserie, spel alltså behov, need. Ja. Och då, det, exakt, det var ju, exakt, det var ju den enda hinten i första, om man inte då hade stenkoll på att det var EA Canada som ja, hade utvecklat Need for Speed, yeah. det första spelet i alla fall. Men det var ju just det här med specifika behov, och need. For, ja, precis. Äh, så. För sex poäng då då, så var det de här olika studierna och så var det lite hänvisning till att man glider runt med neon, vilket är ganska vanligt i den här världen. Just det. För, förlåt, men det, bara, det intressanta är ju att jag tyckte, de för mig så var de andra ledtrådarna mycket svårare. Eh, för det enda egentligen var ju just det här med behov och need. Det ja. var ju bara det som fick ja, det att klicka exakt. för mig. De andra, jag, bara, jag har ingen aning om jag svarade Jag nämnde ju också potatisgrisen eh, i, i ledtråd nummer två. Polis, yeah. polis, potatisgris. Ah. Eh, det har ju funnits ett par titlar i den här serien, Hot Pursuit bland annat, där det har varit just väldigt det. mycket fokus på polisjakt och så vidare. Eh, förstod du Tom Cruise-referensen? Nej. 1986 så kom det då en film som heter Top Gun, som du kanske känner till. Du är för ung. Nej, jag, ska, okay. ja. jag vet vad det är, jag, jag har sett <laughs> och, den. Och ja. i den. De har en väldigt känd replik som de säger i den filmen, det, som är I feel the need, the need for speed. Just Det Det, det, det jag egentligen ska göra nu framöver är bara hänvisa till saker som kom där du föddes. Exakt <laughs> <laughs> bara, bara Tom Cruise-referenser. Ja, gång. exakt. Och sen två poäng, då var det bara hur många titlar som hade släppts och eh, längtan efter mer fart var väl ganska on the nose. Tycker Just jag. det. Ja, okej. Okay. Ja. Får vi se då. Oh, nu är jag jättenervös nu. Exakt. Jag har tagit full pott varje gång. Ja, kul för dig. Ja, exakt. Ja. Nu ska vi se, jag vet inte heller om det här är för svårt <hör> eller inte. Ja. Uh, så ja, här, ja. ja, vi får se helt enkelt. Ja. Ja. Eh, det här är också en spelserie. Okay. Som vi är ute efter mm. eh, åtta poäng. Den här spelserien skapades av en riktigt trött spelstudio som 2002 hade en idé om ett spännande actionäventyr som skulle ta världen med storm. När de, har lagt, äventyr, när de har lagt ett äventyr med en välkänd drake bakom sig var det dags för en ny spelserie med två huvudkaraktärer i huvudrollen. Mm. Ja, egentligen borde jag ju... Äh, jag borde egentligen... Säga stopp där och chansa. Om jag ska ha någon chans. Ja det är Säsongen är lång. Ah, ja, ah, i och för sig. Då, det men det är upp till dig. Det är ganska, jag känner mig ganska bekväm. Men eh, jag, jag vågar inte. Kör sexan också. Okej. Okay. Eh, med ett namn som påminner om en otrevlig sjuksköterska tas det den här karaktären an intergalaktiska fiender i ett sci-fi äventyr utöver det vanliga. Den här spelserien som fortfarande finns kan anses som ett ikoniskt inslag i ps s historia. Spel, spelens undertitlar är suggestiva trots att de framförallt har barn i åtanke med namn som Up your Arsenal, Going Commando och Quest for Booty. Ja, jag vet. Jag har skrivit. Ja. Stopp i lagens namn. Då kör jag de sista två här också då. Ja. Eh, huvudkaraktärerna är väldigt, ah, fyra poäng. Huvudkaraktärerna är väldigt olika. Så pass olika att deras densitet måste vara långt ifrån varandras. Den ena lite längre med stora öron, svans och päls. Den andra väldigt liten med lysande gröna ögon, antenn och tre fingrar på varje hand. Med Camios i spel som Among Us och Fall Guys kan deras storhet eh, bekräftas. Du ser osäker ut. Nu. Nej, jag är väldigt säker på att Nej, jag har right. rätt. Jag är mer uppgiven över att jag inte litar på min magkänsla. Right, poäng. Ja, jag mm. eh, två poäng. En av huvudkaraktärerna, som för övrigt är en Lombax vevar regelbundet med Dr. Nefarious samtidigt som han springer runt med den andra huvudpersonen, en ikoniskt talande robot som ofta sitter på den andres rygg. Med hundratals olika vapen i han robotar och aliens på och på många olika planeter, dimensioner och allt möjligt. Det är Ratchet and Clank. Ja, det är det. Oh. Fan! <laughs> <laughs> Inte igen! Oh, ja, oh, nej. Oh. ja jag, jag skulle lita på min magkänsla. Förstod du referenserna? Ja, uh, Lazy Dog va? Nej, Eller, Trött Spelstudio, ja. Insomniac. Ja, insom oh, yes, förlåt. Okay. Det är så de heter jag uh, <laughs> Lazy Dog. <laughs> Nej, det är de som Naughty heter Dog. Crash. Naughty Dog. Ja, Naughty ja, Dog heter de. Lazy whatever. Vem fan kommer ihåg vad Spelstudios heter? <laughs> jag. Uh, <laughs> exactly. sen, när de lagt Äventyr med en välkänd drake, uh, Spiro. Det är väl Insomniac som gjort nya Spider-Man-spelen också va? Uh. Så det är ju samma studio. Uh, uh, med ett namn som påminner om en otrevlig sjuksköterska. Nurse ratchet ja uh, exakt uh. uh, Känd från Jökboet. Exakt. Eh, Intergalaktiska fiender. Ikoniskt för PS2. Ändå. Ja, det är en stor, ja, verkligen, väldigt verkligen. stor spelserie. Eh, och eh, de är lite roliga undertitlar då. Up your Arsenal, Going Commando, Quest for Booty. Det är mycket så. Nästan alla deras titlar är ju sådana. Ja. Att de... Konstigt med Going Commando när det ändå är barn. Ja exakt. Det är verkligen en... en det är för föräldrarna ska haha ha när de ja, läser här. titeln. Liksom. Exakt. Ja, De har varit med i Fall Guys och eh, många Och sen beskrev utseende. Han är en slåss mot Nefarius. Det är ni ny, nyaste spelet också, att det är PS5. Just det. Kul! Nej, Kul för mig. Ja. Då leder jag med fyra poäng nu helt plötsligt. Har du skrivit ner poängen förresten? För jag har... Nej men jag minns. Ja, men, ja, det är avsnitt fyra, det känns som att vi kan. Ja, Back, ja, du, du kan lätt ta igen du får bara göra det svårare. <laughs> ja, du, jag hoppas. Nu, är i dina händer. Ja, nu, nu, nästa gång så kommer jag, vara, nu, nästa gång kommer jag vara elak, tror jag. Oj, är det så? Ja, det blir spännande. Ja. Ja, du kommer säkert ta det ändå. Ja, jag hoppas det. Ja. Kul för dig. Ja. <laughs> du är ovände. <laughs> det blir inget mer. Nej, exakt. Ja. Hörrni, allting gott kommer till ett slut. Ja. Förr eller senare. <laughs> Ja. Ja. Det, har varit, det har varit härligt att sitta här med dig idag. Ja men detsamma. Ja. Mycket, avhandlar mycket idag ändå. Ja det tycker jag. Eh, fortfarande lite bitter över quizen. Ja exakt men det, du kommer över det. Ja eh, någon, gång. <laughs> någon, någon, gång. någon gång i framtiden. Hörrni, stort tack för att ni har lyssnat allihopa. Eh, glöm inte att eh, följa oss på Instagram. Just det tappat kontrollen. Jajamän, där lägger vi upp bilder och ibland så när vi refererar saker i avsnitten så lägger vi upp bilder där också. Yes, eh, och ni får gärna DMa oss om ni tycker och tänker någonting. Ja, kom med förslag på grejer vi ska snacka om och har vi missat grejer eller om vi har sagt fel och behöver rätta någonting. Och framförallt sagt fel. Exakt. <laughs> <laughs> vi har säkert gjort det i jä jädrans massa. Ja, ja, vi ljuger hela tiden. Ja. Men eh, så kommer ni vara någonting, hör jättegärna av er. Vi, eh, vi, vi tycker om er. Ja, och men var någonting. snälla mot Daniel, han är känslig. Ja, exakt. Lite känslig. Ja. Jag vill också eh, bara helt, helt okommenterat önska alla en glad Valborg. Det är ju Valborg idag när vi spelar in. Just det, det är det. Eh, så eh, glad Valborg till allihopa, eller hoppas ni hade en bra Valborg. Ja. <laughs> nu är det nej. bäst för mig att jag klipper det här avsnittet idag och får ja, upp exakt. det. <laughs> det var, du ska få en spark i rumpan. Tack Daniel, det behövde yes. jag. Och eh, vi vill även tacka Webbalen och till för att du ja. möjliggör den här podcast. Ja. Tack så mycket. Stort tack, Ingen tjoflöjt den här gången. Hej då! Tjoflöjt! <laughs> Fad! <laughs>